ditt gamla lag? Det skulle vara kul. Men det är fortfarande en match där 3 poäng och jag kommer göra allt för att vinna den. Du klev in på Swedbank stadion här och tränade. Hur kändes det att vara tillbaka? Mycket bra. Det var en grym känsla. Så fort man kom in så fick man en trygghet här. Det är en trygghet jag har haft i 4 år här. Och det kändes bra. Det var goda minnen därifrån. Hur speciellt är det egentligen den här matchen som du känner nu när du är här? Den är speciell. Det är ändå Malmö som möter. Spelat här i 4 år. Och så. Sen är det speciellt i och med att det är Champions League. Och det är en viktig match för vår klubb. Du, Åge gjorde ett utspel och säger att Malmö är egentligen ett bättre lag än vad ni är. Har du någon kommentar? Nej, du kan jämföra. Jag har inga kommentarer om det. Det förstår för honom. Det är roligt. Det är kul. Men vad har de sagt här? För man märkte ju på Michel att han tyckte det var både roligt och lite upprörande. Vad har de sagt i laget och klubben när de här uppgifterna kom ut? Nej, det var kul. Vi skrattade mest åt det. Det är kul. Sånt som är roligt, som händer då och då ibland. Är det bara tändning för er om det? Ja, det är alltid tändning när någon säger att de är bättre än oss och att de ska vinna enkelt och så. Det är alltid tändning för oss. Det tackar vi för. Av det du har sett om Malmö här på hemmaplan i Europaspelet, vad säger du om det? Starkt hemmalag. Jävligt starkt hemmalag. De skapar mycket chanser och gör mål på deras chanser, så det är väldigt starkt hemmalag. Är det många i laget som har frågat dig om laget och Malmö och tränaren till exempel? Har han frågat dig? Det är mest spelarna som har frågat. Tränarna tror jag har mer koll än vad jag har. Men spelarna och så har frågat runt lite. Malmö som lag, klubb, stad och allt. Uteställen alltså? Exakt. Det är det vanliga snacket. Vad svarar du då? Inte uteställen utan spelarna. Vilka var det? Nej, speciellt Rosenberg, Emil, Eriksson, Magnus, Tellin som har gjort det riktigt bra nu. Liksom, det är många som är farliga och har alla spetskvaliteter som man måste se upp med. Och så. Sen har de ett bra lag som är samspelta. Malmö är ett bra hemmalag, säger du. Hur bra är ni som bortalag? Vi ska väl vara ett bra bortalag. Det är inte grekiska lag kända för direkt. Jag vet inte, jag har inte spelat. Jag har spelat 2 bortamatcher här. Vi får se hur det går. Men det är Champions League och allting kan hända här. Men att Åge säger att de kommer dominera imorgon, det ser ut på dig som att du inte riktigt tror på den analysen. Det man vet, de kanske dominerar i 90 minuter. Men vi ska ju försöka att dominera matchen och sen så får vi se hur det går. Det är 90 minuter men det ska bli kul att se. Vilka är favoriten för matchen? Det är väl Malmö, de har hemmaplan. Det är Åge som har sagt det, så det får ju stå för honom. Ska ju vinna. Du pratar om ett sånt hjärtenvätska. Hur smart var det av Harid att säga det här då? Det verkar ju ändå ha upprört i ert läger. Att det har rört upp lite i ert läger? Nej, det har inte rört upp. Det har varit mest att vi har skrattat lite extra mycket och så. Men det är klart, det är extra tändvätska för oss och det kommer vi ta ut imorgon. Vi hade inte kameran på den där första frågan. Känslan att komma in här igen, jag såg du gjorde korstecknet när du gick in. Korstecknet gör jag alltid. Den kliver jag alltid på planen när jag gör den. Men som sagt, jag fick så fort jag gick in så var det största smilet och minnen som kom upp och glädje helt enkelt. Känns det lite overkligt att få möta sin gamla klubb i Champions League? Sannolikheten är inte så stor att man får göra det, men nu fick jag chansen och det är kul. Vad säger du om gruppen i stort? Excuse me, one last question please, because he has to go get ready with the team to leave. Gruppen är väldigt tuff. Atletico, Juve, Malmö, Olympiakos. Tuff grupp. Känns som det kan sluta hur som helst. Vi lyckas vinna första matchen. Ska försöka vinna imorgon också. Och sen får vi se hur det slutar. Varje match kommer vara en tuff kamp. Så det är extra kul att möta någon speciell imorgon. Ricardinho faktiskt. Jag spelar med honom sedan 2009. Jag spelar med honom 4 år, så det kommer vara en
kommer vara roligt att spela mot honom.